Suge. Din dött live. Vem är först den in då? Ingen aning. Jag kan inte se. Jag var först in. Jäklar. Tjo Anton, Christian, tjo Jakob. Välkommen till gym. Det var idag jag som matchade. Och jag, nu är jag inne i Dino. Vem som blåser i micken? Tjo Albin, välkommen till gymmen. Tjo Liam, välkommen till gymmen. Hade kan man köra Dino, Dino, använder du din telefon för att kolla chatten och sånt? Ja. Tjo Lars, välkommen till gymmen. Vem är det som har streamen i bakgrunden? Inte jag, jag ser inte. Vi kommer köra one. Ey, var Jamie var inne på min stream? Åh nej, nu gick han ut. Jag hann inte säga hej till Jamie. Vi kommer köra en one versus one turnering. Ah, vilken rip. Då måste alla alla likea och prenumerera på min kanal. Hörru, jag kommer vinna. Jag vill lägga din senaste video eller live eller vad? Oh my god, jag vill inte! Har du alla tre ready? Vänta, jag måste bara välja ett bra skin. Alltså, min och Jexis kombo är bäst. Vem är Hank? Hank? Blank. Lank. Nej, men ingen annan kickan. Han är säkert min friend. Fast han bara gör honom. Jag kan inte ha min igen. Pump, hej då. Default skin. For remove friend. Vi går inte se kickan. Blockar och han bra jobbat Dino. Men gör mig till party. Blockar och removean. Nej. Okej. Men har du gör mig till party så kickan. Hör ge mig. Du lägger till man på nightbot. Men jag vet inte, det är enklare på dator. Att använda dator, men jag kan försöka. Jag kan kolla om det går på telefon. Hallå, om du går in på din telefon så går du in på Safari. Dino, jag kan kolla din chatt, Okej, jag går in på Safari, och sen? Söker du på N-I-G-H-T. H-T. Och sen bot. Nightbot. Ja. Och sen går du upp på första den där. Anton. Och sen är Nightbot. Anton. Jag måste kolla hur man gör. Katten är ute. Vilken katt? Våran. Nej. Det är fel med chatt, vänta. Oskar Kjell, välkommen till men. Ska du köra? Ska du fixa en nightbot? Ja, jag vill ha nightbot. Ja, men Dino, du söker, tryck på sign up. Vänta lite grann, vänta. Okej, okay, nightbot. Tjej, alla som... Vad är det? Nightbot. Sen YouTube. Log in with YouTube, ja. Men jag måste... Anton, är du som är... Nej. Är du som är skriv in den. One Gamer? Nej, jag vet inte om jag... Vi kan alla trycka med dig, alla kan alla trycka med dig. Alltså härma dig, jag heter The One Gamer 187. Jag heter T.U. The One Gamer 187. Jag heter The One Gamer. Jag behöver inte ha en nightbot. Du måste, kan tyvärr inte vara med. Bruh. Vem är IQ Mount 1? Ja, en kille. Dino, du får kicka Arsan. Vem är KR Twins? Dino, kan du kicka Arsan om du har mig? Tyvärr, du kan inte vara med nu. Varför kör du Custom Games då? Jag sa min kompis. Får jag titta på din stream? Min?
Det är nog, när du får 1000 subs, då kan man ha supersticker. Och då kan man... Det är nog, då får du skaffa... Då ska du donera knapp. Ja, då kan man gå in och så på den knappen kan man donera. Topchat eller? Nej, supersticker är det. Eller vet ni, det kanske... Nej, det är topchat. Jag ska adda alla som vinner. Som jag inte har addat. Jag tror jag har ett reveal och reveal. Så de kan göra något. Nej, här är tunn om inte. Men kan jag tycka att det är bäst? Jo, Alex, jag kommer till mig. Vad kan jag tycka att det är? Ja, jag är ready. Men visst är din bäst på YouTube? Nej, det är jag. Nej, vad säger du? Hä? Jag Din är bäst på YouTube. Åh, oh, det är bra. Nej, jag tycker det är mycket bra. Vad är det? Han pratar ju inte. Jag? K-R-Twins. Twins. Inte IQ Mountain. Man, klickan. Jag ska bara fylla på min vattenflaska. Alltså, det är någon som inte är ready. Ja, men det är jag. Kan vi köra One vs One turnering, alla vi? Ja, men kan ni göra bättre? Party privat. Jag har party privat. Jag har gjort det. Men ska vi köra 4 mot 4? Det är någon du gifta mig imorgon. Hallå? Har du en shoutout då? Nej, tyvärr inte. För jag... Och en turnering så vi kommer gifta några. Tyvärr. Vi kommer gifta någon idag. Glöm inte like har du på mig. Har ni inte glömt like? Nej, det är inte public. Men det är nog många inne i liven. Åtta. Glöm inte like och prenumerera. Det är någon live. Men ska du köra? Dina ska köra 4 vs 4. Nej, vi ska köra 1 vs 1 turné. Det som vinner får kommer få en shoutout. På jul. Ja, jag kommer dö. Om jag vinner alltså. Det är ändå... Jag typ 3-5 prenumeranter. Jag har 42 och jag streamar just nu. Jag har 5. Alla går... Alla hejar inte på Leon. Dino! Alla hejar på mig. Vänta, jag ska... Ingen Lina. Nej! Ingen hejar på Leon. Alla hejar på Leon, Broslim. Mig då? Alla hejar inte på Leon. Jo. Jo. Jag bara skämtar, man. Nej, du sa att jag inte vi skulle heja på han. Jo, jag bara skämtar. Okej, här är din mapp. Vilken mapp ska vi ta? Vi tar min mapp, vi tar min mapp. Eller nej, det gör vi inte. Ja, vadå? Vill någon ha med min text? Alex, han är bäst. Nej, men han hejar på dig och mig, Dino. För ej, hugger här ju. Hugger man ju med. Jag har 800 poäng. Alla är Dino stream, vart är Dino här? Kolla, visst är min kombo snygg, det här är jag. Nej, det fan för Dino. Världens fulaste. Du har ingen. Jo, då är jag och Jexi, vi kom på den. Heja Dino och Liam. Heja Liam, Heja Liam. Jag är exakt, jag vill vinna. Alla mig då. Ingen startar när man vill komma in. Ingen startar. Chatten bestämmer vilka som kommer vinna. Jag kommer förlora. Och gimme 5. Nej, jag vill ge gimme 5 med Fortnite Kingen. Nej! Han gjorde inte gimme 5 med björnen. Men Dino, varför tar så lång tid? Han vill inte ge gimme 5 med björnen. Björnen! Ja, ingen startar, ingen startar. Nej, inte den här mappen. Nej, oh my god. Yeah! Vad är det här? Vem är enda någon? Någon enda. Det här var jag och Dino. Någon enda. Vem enda?
hända? Men Dino, Dino, vi tar en annan map. Nej, det är bra map ju. Vem ändå? Det var den. Ja, den här mappen är base. Nej, den är sämst. Vi tar den här mappen då man... vad heter den? Åh, ja, jag vet, ska vinna den där. Okej, Liv inte med på turneringen. Vad ska man ens göra? Vilka vapen kör vi med? Vilka vapen kör vi med? Jag kan ge mig fire med bright bomber. Nej, blåa saker. Bara blåa saker. Bara Lender Scar, Lender Pump och Beanies. Vad får man köra för vapen? Jag sa, får man inte ha tär? Lender Scar och Lender Pump och Beanies. Vad får man använda? Dino, man blir one-shotta med pumpen. Ja, ändå om det ska vara så. Okej, kör vi med traps? Okej, nej, inget traps. Jag sa, alla ställer sig in i här. Men har vi inte på den? Har vi inte på andra sidan, om ni är på andra vapen. Vad gör du, Liam? Det är nog legendary pump och... Alla ställer sig i den här boxen. Alla slutar bygga! Vänta, Aro, vänta! Ställ i höret! Men okej, måste bara gå på minis. Jag ställer i här. Dino legendary pump och... Ställ i här! Ställ i så här! Dino legendary pump och... Lender score och minis bara! Minis! Minis! Alltså om du precis tar mina minis på skulden... Där är minis! Säg så in... Jo, kom då! Du, Bright Bomber, kom till mig, kom till björnen. Är det svårt att ta de här vapnen då? Har ni de här? Ta mina av mig. Har ni de här sakerna? Ja. Min, du Dino. Ja, jag har dem. Dem? Bra. Sådana har jag, de har jag. Har ni de här då? Ja. Nu ska jag döda er. Okej. Bow. Kan vi få stycken? Men det är inte med hänseringen. Okej. Vem vill säga 1, 2, 3, 4, 5? Jag. Okej, kom då. Fiskribbe. Okej, kom då. Men jag vill möta någon dålig sen. Anton, gå och ställ dig. Anton, gå och ställ er. Du ser det bakom dig här. Ställ dig bakom här. Kom, titta. Jag. Men en kille kommer fram och ställer sig så här. Okej, så. Stopp. Lars, äter Tio. Gå dit. Jag ska be. Gå dit. Albin, vi kör! Tysta. Ställ dig. Kan inte... Fel med dig, allvarligt. Du kan backa bara för det. Kan du bara stå stilla, herregud. Är det så jävla svårt? Björnen står stilla. Kan du bara stå helt stilla, herregud. Och sluta dansa. Kan alla bara stå stilla nu? Du, din och jag står stilla, jag och björnen. Vem dansar? Sluta dansa. Bright Bomber. Alltså kan ni sluta förstöra? Du är nummer 1. Du är nummer 2. Blanda. Du är nummer 3. Du är nummer 4. Du är nummer 5. Du är nummer 6. Jag är nummer 7 och nummer 8. Så sitt nu med mellan 1 och 7. 1 och 7. Fem. Men skjut inte. Femman går dit. Du. Vem är femman? Du och han, Emmerhag. Alltså hugger ställe där. Han sitter på samma. Fan. Så bra. Du får inte kolla. Jaha. Kissa mellan 1 och 6. 1 och 6. Men jag ska köra en vän då. 2. 3. Nu jag ska köra en vän så laddar jag fast. Ställer sig där. Skönta med mig. Och sen kör jag, siffror mellan 1 och 5. 3. 3.
Du. Det var... Nej. Jag har fyra. Men själv, tyst! Ja, han är fyra. Du, okej. Kan du bara lyssna på mig? Alltså, jag kommer lämna så. Lino! Du! Jag laggar fast! Jag laggar fast! Nu. Men... Du ska... Ställ dig där! Du fattar ju inte någonting. Okay, men vad gör du? Men du sa... Nej, men ska jag döda er eller? Vad sa du? Fornic, ingen ställer här! Det här blir ju skitkomplicerat. Hallå, han skulle inte stå här! Är det jag mot Lashid? Han ska dö! Nej, jag ska stå här. Men han skulle väl stå där borta? Men han är mot dig. Tror jag. Ferdinand, du sa ju att han skulle stå där. Okej. Han och Lian ser det här i våra botten. Lars, okej, bra. Men Dino... Kebbe, kom. Okej, det är de här lagen nu. Lag? Nej, vi ska bara ta en lag. Ja. Det här är team 1, team 2, team 3, team 4. Team 1, kom till mig. Ställ dig där så länge. Ni kan köra billig mot alla. Är det bra? Jag är tryer. Är han bra, den där röda skinnen? Man måste börja göra nightis när du har byggt upp två gånger. Han är bra. Han ramlar ner. Men får man gå runt och kolla på fighten? Nej. Nej, men det nog betyder det att jag möter dig. Är han bra som jag möter björnen? Men det nog betyder det att jag möter dig. Ja. Fortnite kingen, är du bra? Dino, du får vara kommentator. Eller någon. Okej, jag är kommentator. Okej. Och Lars har Liam har high ground. Och vilken lace ring. Eller lasning. Liam pushar. Men tyst! Liam pushar och... Hey, right upon me, yow! Let's go, Larkin! Sex år, baby, kom med mig, bro! Ställ dig här boxen, här. Jag är ju helt ute nu. Kom, ställ dig här. Nej, du är inte helt ute. Jag trodde jag skulle dö, jag spelar Bruce Lane. Dina, var skulle jag ställa mig? Dina, var skulle jag ställa mig? Här till. Alltså, han fick ju lucky headshot på mig. Ja, det var faktiskt GG. Men jag måste respawna för jag har någon. Ni som har dött här, ställ dig här boxen. Ni som har dött här, ställ dig här boxen. Ni som har dött här, ställ dig här boxen. Dino, Liam, du ska ställa dig i en box. Men får han köra 90s där borta, Brooklyn? Jag kommer. Dino, skulle jag ställa mig här? Hur ser du på mig någon gång? Vad ska det hända något, eller vadå? Ska vi bara stå i de här då? Va? Jag förlåt för att jag inte hörde. Vem är IQ Mount 1? Jag har ingen aning. Nej! Jag fattar ingenting! Jag kommer dö för jag är jättesvettig. Liam! Ja. Här ska du stå! Okej. Dino, var ska jag ställa mig? Du som har vunnit, ställ dig här! Jag vann ju, så. Jag dö, boys! Eller vinnaren får stå här, kom! Men skämtar man? Vad gör han? Han får väl inte hugga ner? Jo, vi har inte sagt någonting om det. I'm the winner, boys! Shh.
klarar. Han push. Kan inte han pusha? Han kan. Jag kan inte göra något. Jag kan inte göra något. Han vågar ju inte komma upp. Vem leder Anton? Anton har någon vunnit. Alltså han fick ju världens lucky age. Jag kan, jag vet inte vilka ni är. Det är ni är anonymous. Så jag kan inte... Alltså jag kan inte göra Anton, alltså, är du som är haj? Ja, det är det. Alltså skämt är det med mig. Du får på köpet lite grann. Jag försöker. Eller att han pushar ner. Jag har en som är haj. Jag kan inte göra så mycket. Jag försöker ta med. Dino. Han sitter på min Eddis på kontroll. Adidas. Okej? Okay. Adidas, ja. Easy. Nej, fan, nej, jag vann, då. Nu ska vi köra ett trick. Kolla vad jag ska säga. Det där var easy. Ej, han dödde ju! Du, jag måste respawna först, han taggade mig i slutet. Han sköt på mig. Du, blåskinnet. IQ Mounty, sen är här boxen. Ska det hända något? Dino, kan jag öva på Eddie? Jag vet att jag är ute, men kan jag få bygga här borta eller? Ska det hända något eller vadå? Ska det hända något? Nej. Jag kickar honom. Han är helt efterbliven. Anton vet det. Jag vann när jag hade 6 HP och vann. Ja, jag hade 100 och vann. Vem är det här då? Men är det när jag håller och tvättar mina händer till. Ja, jag med. Kan någon döda det blå skinnet? Okej, fixar. Jag som ändå har... Dino, jag fixar, för jag har ju ändå vunnit en gång. Lämna! Nej, inte om du kickar mig. Men du är inte efterbliven! Det är samma. Ja, för det här då. Ska du lämna? Kanske. Lämna. Men kan jag få bygga här borta då? Vi kommer bara döda dig, tills du är resultat. Jag kommer bygga här borta, bara så att du vet. Kan du lämna istället? Varför det här? Lämna. Varför? Kan du bara lämna? Nej. Lämna. Dino, säg till alla att vi tar det. Lämna. Vad spelar jag för roll? Vi kan ta här. Men vad spelar jag för roll? Du förstör ändå jättemycket. Du lyssnar ingenting vad jag säger. Så du kan lämna dig härifrån. Och så andra. Jag som inte lyssnar på dig. Vagge 1, Osman. Hallå? Du kan vara med om du planerar på en gång. Kan du bara gå härifrån? Ja, alltså jag är inte nära er. Gå härifrån. Jag har inte hunnit bygga fight då. Kan jag gå till partychat igen? Jag har inte hunnit vänna, han har. Vadå? Men Dino, när är jag nu du som ska köra? Nu fortsätter vi. Men vi ska göra det nu. Men det är ingen som lyssnar ju. Här kommer du, Dino. Men det är inte... Här kommer köpa en annan. Men Dino, jag och Theo kan få sköta han. Dino, jag och Theo sköter han. De som har gått vidare. Ja, men om han kommer. Vi har gått vidare. Jag och Larshid. Jag har inte hunnit bygga fight. Vi står där,
där vi ska stå. Ska det hända något Liam, eller? Du ska stå här, Liam. Ja, jag kommer. Dino, kan vi få över på Edit? Han har vunnit. Anton, kolla. Anton, kolla det här. Ställ sig i min box här. Allå, ska det hända något eller vadå? Dino, kan vi öva på lite Edit? Vad är det man håller på med? Det är väl bara att sätta ut på vid en sån där... Men kan han sluta bygga? Anton, kolla mig, kolla mig, kolla på mig! Jag och Mr. Hugg... Huggy och det här tomatskin som har så nu. Dino, jag kommer öva på lite edits. Men först ska jag gå och tvätta händerna. Jag med. Jag ska edita. Vi är klara, färdiga, kör. Liam, du kan stå i den här boxen här. Liam. Han skjuter ner mig. Men gå ner då. Hallå, skjut ner. Hallå, skjut ner. Skjut ner. Jag har inget att göra. Jag jobbar backar. Jag kommer tillbaka sen. Okay. När ni ser att jag ska komma tillbaka. Jag ska köra lite. Jag ska korpa lite. Ja, jag förlorar så jag ska karpa. Var är min map? Där. Jag tror jag heter så. Vem var? Tillbaka. Ja, jag är Okej, du ställer dig här. Jag måste respawna för Theo taggade mig. Okej, jag är beskriven och det är på mig. Ja. Vilket är det? Hugge, du ställer dig där. Vart ska jag ställa mig här? Okej, okay, jag ställer dig där. Okej, ställ dig där. Okej. Det här blir tråkigt. Nej. Okej, jag är död. Oj. Bra edits. Aj fan. Jag kom igen. Men så är det? Vad ska de som tror att ställa sig? Vad ska hända här? Dino, vart ska jag ställa mig? Hallå, Dino, vart ska jag ställa mig? Här, här. Oj, sorry. Eller, vart ska jag ställa mig? Här då. Jaha. Dino, livade du? Nej, han vill spanna. Inte gått vidare. Om jag har inte gått vidare. Men vad ska jag ställa mig? Anonymous. Här, ställ dig här, ställ dig här. Ställ dig här. Vad ska det hända någonting? Ställ dig här, ställ dig här, snabbt. Ställ dig! Döda Larsid. Dino, varför dödar du mig? Ja, men du lyssnar ju inte. Men jag var tvungen att prata med min pappa. Du. Face, skjut mig bara. Ah. Jag orkar inte rädda. Vart då, Bobby? Men jag är i alla fall vidare. Pump headshot. Kom då. Pump. Bara skjut mig. Pump. Är det nu, se till när jag kan göra igen.
sa pump. Ja, pump eller vad? Ja, pump headshot, bara skit. Här är väl alla vidare. Men de som inte har gått vidare ska vi också köra. Ställ dig här, ställ dig här, ställ dig här. Nu, snabbt. Kära killen. Vad gör de där? Om Rikonar Björn. Fiskknäppen kom till mig. Jag. Fiskknäppen kom till mig. Jag behöver vara på behind. Kan jag vara på Nine Tails eller? Alltså kan ni inte vara på... Vart tog den där björnen vägen? Han dödade honom. Kan någon döda björnen hela tiden? Ja, jag kan gå åt... Vart nu björnen är. Alltså vad gör jag fixar. Eller... Det sker alltså mycket innan och... Varför skjuter du mig för? Ja, men jag tänkte bara hjälpa till och skjuta sönder. Nej, men det är störigt. Ja, då kan du säga det. Men hur ska jag prata med dig när jag är i party? Sluta skjuta. Sluta skjuta. Skjut inte han! Vem är det vi inte ska skjuta? Hallå? Är det björnen? Alltså, men jag skjuter inte han då. Jag lämnat. Nej men Dino, Dino. Varför lämnar men, du? Jag lämnar men... för det är ingen som lyssnar. Ja, jag då, du kan invita mig Dino. Invita mig Dino. Kom igen, invita de som inte lyssnar. Om jag lyssnar väl? Back to hub. Dino, jag lyssnar men jag tror att prata med pappa. Jag vill trycka back to hub eller leva. Jag lever hela kvitten, jag kan kicka alla. Så, nej men inte mig Dino. Kicka alla som inte är vidare. Varför inte bara om och kicka den där björnen? Han kommer inte vara med här, för han är ändå... Han är ändå blivit kickad. Vad sa du? Men din nya liv har invite dig, så kan du invite alla andra. Nej! Anton, lyssnar du? Ja. Vill Krebe, lyssnar du på mig? Ja. Lars, heter det... Lyssnar du på mig? Ja. Bielke, lyssnar du på mig? Ja. Bra. Kan ni jävla mig bryta med? Jag kommer. Men Dino... Jag kan göra en stroke call. Jag har något nu, eller? Jimmy, jag ska ju köra dig i chatt. Jimmy är live. Jag vet. Du är live och jag är inte. Jag får den. Jag kan göra en stroke call. Om du vill. Kalla, vad ska hända? Dino, ska vi köra turnering nu? Jo, faktiskt. Nej, vi kör bara om. Nej, inte om. Jag vet inte, alltså, vi kanske inte kan köra turnering för alla inte inne. Nej, men alltså, en ny turnering, men... Tjo är sjuk, så kan vi ej vara aktiv OK. Ska vi köra eller? Ja, okej. Jag kör Albin. Ska du köra Custers? Ja. Vart är Albin? Ska du köra någon death run? Dina, kan jag kan inte ha Albin. Albin är inne. Ska du köra death run? Ah, nej, han är inte. Nu kan vi köra, vad heter det? Simon Seis? Eller Dino Seis? Kan inte vi köra en 100 level death run? Det finns en screenbana i skriden.
Ja, vi kör den. Mm. Nej, vi ska köra. Jag sa bara att det finns en. Jag tror inte det. What are you doing? Dino, kan inte vi köra den 100 level defonen som vi körde? Nej, den är inte rolig. Hey, Albin är snart inne, skrev han. Vad är det vi väntar på nu? Vem vann? Jag är på väg in. Okej, nice. Albin, du har inte custom screams. Du är custom screams. Jag custom screams. Låt kan de berätta och vänta på. Fast Dino, kan jag få vara i ditt... koden då? Men jag kan säga koden. Koden kan vara typ... Nej Dino, kan du inte säga koden i Discord? Men jag kan inte logga in på Discord. Ja, ah, men jag kan inte göra det. Jag kan för när jag trycker... När jag kommer in på så här Discord, då står det välkommen till Discord. Registrera och logga in. Mm. Och vad ska jag trycka sen liksom? Logga in. Registrera. Ja, kan jag bara registrera. Ja, men när jag trycker på registrera, då står det användarnamn, e-post och lösenord. Ja. Ja. Måste jag skriva in då? Ja. Ja. Kan jag vänta. Okej, men Kalle, tycker du ready? Oh, jag börjar köra. Ingen har berättat det. Varför funkar inte? Jag berättar vad vi ska köra. Hallå, vad ska vi köra? Ingen har tålamod. Känns det som. Jag talar om. But what are you doing? What are you doing? Jag joinar han. Sen så invite jag dig, Dino. Okej, eller? Gör det. Nej, men han joinar, Men Dino! Koden kan vara kärlek! Jävligen banan-mick. Men Dino, jag kan göra en strawball om du vill. Kan koden inte bara vara 1, 2, 3 så blir det lätt för alla? Okej, koden är 1, 2, 3, 4. Squad, vad heter du? Squad, don't fail. Squad, don't fail. Så alla liv har du skrivit 1, 2, 3, 4 på squad. Men okej. 1, 2, 3, 4 på squad. Squad screen. Nej, vi kommer inte komma med några då. Jo. Nej. Vi. Jag kör du, eller vad ska vi köra? Ni kanske, men inte mig och Albin. Vi kör inte scream. Jo, vi vill testa en. Jag har en fråga, Liam. Nej, men kör jag, Dino, what are you doing, och Albin, i en squad. Ska man, det står så här, användarnamn, ska man bara skriva in sitt, ska man välja ett användarnamn? Ja. Jo. Jag kan inte logga in på Discord. Skit i Discord. Alla lämnar mig till mig och vart jag är troligt. Men Dino, snälla, kan jag få vara med i lobbyn? Dino, snälla, får jag vara med? Dino, snälla, får jag vara med i lobbyn? Men hallå, vad tar du unga Dino? Jag livar din vajtör här, och sen ser jag partiklar. Alla lämnar för mig, Kan jag göra det klart? Dino. Vad ska vi köra? Vad ska vi scream? 1, 2, 3, 4 i koden. Okej, på squad. Du. Vänta, Ajax är online. Är det squad? Jo, de fyra är du och Phil. Du och Phil, så. Jag lever sig med 4 på du och Phil. Ajax är online. Jag behöver verkligen se mig. Vi kan jag ska lämna. Kan alla 1, 2, 3, 4. Och utan what you're doing. Alla lämnar. Varför man kickar? Ja, jag ska. Jag sitter online med. Anton, T och Lia, kan ni lämna?
Anton och Theo, kan ni lämna? Kan jag vara med? VEGSMI09. Vi ska köra custom games, men du måste prenumerera och lägga stream för att vara med. Kan ni lämna? Jag kommer kicka dem själv. Public, det är kanske för privat. Så. Bra, så byter till duo. Och sen koden är 1234. Så. Jag fick en gift. Time out. Starta. Jag gifta på meddelande stod det i min mod. English? No, I'm from Sweden. Skulle det screams. Man får den uppdatera, det ser lika ut som det också.
behöver floppers och så. Hej, det är den här pungen. Fiskespott! Ser du en monster bakom och kör med? Jag fick en rockelass och äter det från den kingen. Mm. Vi behöver floppers, men jag vill inte ha rockelasser. Vill du ta den? Jag har bara en. Vill du ha min rockelasser? Nej. För jag ska ha floppers. Jag har bara en floppers. Vill du ha min rockelasher? Nej. Okej. Jag går och försöker leta efter fiskar. Ja. Och du har mitt fiskespö. Jag har en harpunga. Jag behöver inte fiskespö. Okej. Okay. Jag fick en flopper. Vill du ha en blå SMG? Nej. Okej. Måns, vi kör custom games. Kan jag få mod på det här kontot? Kanske, Måns. Jag behöver samla massor av material. Mm. Jag går med här vatten led mot ström. Så kan jag hitta lite floppers. Bra att alla lyssnar.
för? Sluta skjut! Den som skjuter en gång till kommer jag skjuta på. Kan du hålla den här svart? Så kör vi en sniper. Som vanligt. Det är en duo, jag ser en duo. Kör vi en sniper också. Vilka äckliga kör vi en sniper. Sluta stream snipa. Vi kommer inte köra kastups efter. Är det de som... Vet du vem som skjutade mig? Jag tittar vi skorki. Han pushar mig. Jag kommer inte försöka kastningar i alla fall. Vi kör inte mer custom games tyvärr. Vi kommer inte lägga upp på DC, nej tyvärr. Vi kommer köra creative istället. Mycket bättre än... Vi är mycket bättre än custom. Enkla stream snipers. Oh my god. Jag kommer inte köra mer custom. Nämna. Ja. Kan vi köra skit istället? Vi ska lägga på blick. Ge mig ta bort det lite på. Ja. Kan vi ta bort koden? Jag har med mig PS4 kons. Men jag kommer. Vänta, vad heter den där screen snipern? Dino, vad heter screen snipern? Inte med Skorpi. För här heter en Paranel Marcus. Vänta, jag går tillbaka i streamen och kollar vad han heter ifall att det var han. Det var Tito med Skorpi som var en. Kan alla ta ready? Jag hinner inte se. Hallå? Hallå?
Vanga. Vad ska vi köra? Vill du möta mig? Tyvärr inte, för du är en... Jag var säkert du som streamsnipade mig. Han heter Player. Nej, ska vi köpa... Nej, ska vi köra en full rumble? Okej, okay, ha... Jag kör Death Run. Boys inte and Gade! Oh, inte det här. Nej. Inte det här. Jag kör Creative. Hey, little do you know, I'm still happy you remember me. Little do you know, I'm still happy that same. Du, stäng av den. Han är ju live, till. Men Theo! Ja, vänta. Jag såg att jag fick... Aha, just det, mitt konto är privat. Din och jag är inloggad på det sen nu i alla fall. Inte jag. Mm. Jag har två saker i item. Men... Alltså, kan vi inte... Jag vill köra kvinn, typ. Men Theo, stäng av då. Jag ska köra kvinn. Kommer inte du ihåg vad som hände förra gången? Jag köper en bar med subs. Just nu. Jag har okej, här jag har en marksniper här. Jag spelar bara med subgames. Sen har vi TTV Squirrel K. Jag tror jag ska gå off. Alltså på riktigt, jag börjar tröttna. Ska det hända något eller inte? Vem är det som tjatar? Tjatar. Vänta, parallell Marcus. Ja, vad? Hej, det var han som vill du bara på tre, okej? Okay? Okej. Okay. Ett, två, tre. Åh, oh, du gjorde ju efter mig. Är det alla som har okay. Domaskinen på er? Vadå? Alla som har domaskinen, vadå? Medel utan backring. Dino, dansa Billy Bones på E3. Dino, alltså, jag kommer inte döda dig, domarskriven, jag gillar inte dem. Game. Jag kommer inte döda dig, tyvärr inte. För du är en stream sniper. Dino, vi kör buggydown på 3, är du redo? Det här är stream sniper. Dino, buggydown. Vi kör buggydown på 3. Vänta. Alla som har buggydown kör buggydown på 3. Ett, okay. Två, tre. Okej, okay, ingen gjorde samtidigt, Tobbe. Okej, okay, jag kör om. Okej, okay. Alla som har det på ett, två, tre. Ja, det räcker. Men alla, alla som har orange dusty dansar på tre. Vänta. En, två, tre. Orange dusty. Vänta, jag måste bara hitta den. Vänta, jag ska bara hitta den. Jag ska också bara hitta okay, den. Okej, jag är redo. Jag ska bara hitta. Vänta, jag måste bara dansa. Orange dusty. Tre. Vänta. Två. Ett. Nej, det är ganska många som har den. Ska vi bli redan kanske? Hur är det då? Jag inte hela dagen. Alla som har free flow, kör den på tre. Vänta, vänta. Free flow. Ett, två, tre. Halt den. Mm, den. Ett, två, tre. Ja. Men jag hinner ju inte muta dem. Vänta, som jag ska muta. Jag måste bara hitta den här. Sluta muta mig. Nej, jag mutar alla som jag inte är friends med.
Ja, jag har gjort det. Det är superskönt. Okej, har alla hittat den? 1, 2, 3. Vänta, jag måste hitta. Skick. Och Theo, bara för deras friendly quest har alla en. Alla som har hype dansar på 3. Vänta, jag måste hitta alla den. Alla som har hype? Ja. 1, 2, 3. Vänta, alla som har default dance dansar den på 3. 1. Men jag måste hitta. Alla som har default dance. Jag måste hitta default. Jag har default dance på 3, okej? Vänta, vänta. Men jag måste hitta den. Default dance, dance move. Vänta, inte default. Jag har inte den, hörni. Vilken har du? Vi hittar den. Hur får man den? Jo, du måste ha den. Måste man köpa den? Det är första dansen. Mm. Alla som har... vilken smooth snow. Vi dansar på 3. 1, 2, 3. Vänta, vilken då? Vilken då? Mic drop. Alla som har mic drop. Alla som har mic drop, kör den på 3. Alla som vad har är det för dans? Det här är mic drop. Aha. Hitta alla bak till Freddy. Alla som har mic drop, kör den på 3. Måste bara hitta. Ja, men det måste bara hitta den. Jag måste bara hitta den. Jag har tusen alltså, kan vi inte bara köra creative? Jo. Alla kan ni göra en stroke? Okej, 3. Vänta. Vilken ska vi dansa? Nej, tyvärr. Mic drop. Alltså, men drop. Ja, det här är Anton. Kolla på mig. Aha. Nej, drop, okej. Okay. Mic drop, okej. Vi gör dem 3. Jag har inte hittat den än. Okay. Så, mic drop. Så jag hittar den. 3. Hur du lite för tidigt? Okej, alla som har star power dansar på 3. Vilken då? Vänta. Men du har Anton, det är den här. Vänta. Alla som har get funky, gör dem på 3. Dansa, jag vet inte vad det är. Jag måste vänta. Kör, eller? Vilken är det? Jag hade det. Alla som har get funky. Alla som har get funky, alla som har get funky, dansa på 3. Alla som har... Jag gör en stroke. 2, 3. Ja. Jag lämnar på alla skriker va. Jag vet. Här gör parti privat så kan vi inte. Nej, man kan inte också ha dumma skinner. Snälla. Jag kan inte ha dumma skinner. Jag kan inte också ha dumma skinner. Nu tar alla ready. Allt som har gått den där på 3. 1, 2, 3, bam. Nej, ni ska inte dansa någonting. Ni ska bara bli ready. Bara ta ready. Hallå. Dino, jag gör en... Vad heter det? En strawball. Dino, vad ska det stå? Vad ska det stå? Bara ta ready. Om alla ni ska vara med på det. Med mig, då måste ni prata ner och lägga stream för att vara med. Ja, vi har redan gjort det. Jag har redan gjort det. Alla som har dansat på 3, jag på 3. Dino, kan du bli redo eller? Dino, se vad du ska... Dino, jag kan göra en stroppol. Ja, men det är... Säg vad det ska. Och man måste vara mod för att folk ska kunna gå in på den. Ska inte jag vinna? Det är ju friends only. Dino, du får säga vad det ska stå på den. Jag vet inte, skydda! Men ska jag skriva boxfight combo solo wars? Nej, behöver du göra. Jag gör ingenting då. Kan alla bara ta ready?
tre stycken no, till. Kicka de som inte är ready, kicka de som inte är ready. Det är din och två andra. Jag det är Fortnite kingen. Fortnite kingen och jag fan. Vad är det? Okej, kicka. Vad får ni till er med hjälp någon? Hallå, får ni till er med hjälp någon? Alla bara tror ready. Så, alla tycker jag är ready. Jag kommer inte ha några mer folk nu. Jag kommer inte ha några mer. Blöck, hon är hjälp någon. Jag försöker muta mig. Va? Jag försöker muta dig. Varför jag vinner alla? Jag orkar inte. Jag är väl ready. Finns Bianca. Jag ska vara ready. Jag ska vara ready. Vad är det för namn? Lublier, jag kör nu. Kommer inte jag att ha någon med. En som inte är ready. Men varför ni var inte med? Finns Bielke. Tryck ready. Finns Bielke. Så äntligen. Grattis. Fan, vem är det som blåser? Aj, large hit. Jag kommer lägga mig i gameset när jag kommer in. Dino. Dino. Mm. Men, är det någon här som har mutat mig? Nej. Jag har inte mutat någon. Nej. Inte. Jag vill vrida en kille. Hallå, vilken ska vi men in du är inte live, Theo. Jo. Nej. Jo. Nej, är du inte alls det? Får du gå ut och ansöka servern? Bullshit. Jag skulle köra, jag skulle köra på PPL. Okej, man frågar inte om raids. Jag pallar inte. Du är inte en kille. Alla mot alla. Men nu vi går in och raidar här killen. Skriv Dino Switch Raid. Skriv Dino Switch Raid. Ja, det blir raid nu. Gör det. Dino Switch Raid. Ja, jag ska. Vad ska man göra? Jag är Vistlive. Ja, det blev det nu. Han har ju hats, han har ju stretch. Där, han går till det där huset och sen så står ni och tittar fram. Hallå, jag vet vart det finns en gratis vinterjaktskod. Dino kommer du, de har startat en omvärld. Här, kom till mig så får ni en gratis vinterjaktskod. Ingen raidar ju. Här, kom hit så får ni en gratis vinterjaktskod. Ja, jag raidar dem. Nej, det är därför. Nej, just det, det var här borta. Vad är det alla frågor? Vad är det? Vadå? Vad menar ni med raid? Du kan gå in på en stream och skriv dina switch raid. Här skriv dina raid på den här killen. Nej, den här. Men det är 100 löv av spamman. Ingen går in i 100 löv. Varför går alla in i 100 löv? Tysta! För att det är roligt. Gå in på den länken och skriva Dino Switch Raid. Ja, det har jag länge. Killa aldrig live. Vi ska inte köra alla länge. Går live när Dino ska raida. Ja. Skriv Dino Switch Raid på den där snubben. Jag först, jag först. Dino, varför går alla in i Defron? Vi ska inte köra 100 level Defron. Kan jag gå in på den här länken som jag länkar som du skrivit din Jag har redan gjort det. Jag har skrivit jättemycket alltså. Men inte på den länken, gå in på en annan länk. Jaha. Du länkar typ 500 länkar. Jag länkar typ 4 gånger bara. Alltså alla är olika, vilken ska man gå in på den längst ner eller längst upp? Ja, längst ner, jag skrev din och sitt kvitt. Men vilken god! Man brukar pumpa dem med. Ja, jag är längst ner. Nu är man inne på någon stream. Bra där. Jo, då ska du skriva Dino Switch Raid. Det är en
Men vart är han? Dino, vadå? Dino? Svitkovic trade, kolla bara på hans stream så ser du att jag har skrivit det. Här kommer tjänaren, kom. Hallå? Nej, kom, hallå, vi känner här, vi känner, kom. Det, bro, slime, jag blev mod före dig. Jo, typ kom, tjänaren. En sekund före dig blev mod. Jo. Kom här då. Hallå, här ska jag skriva. Jag har livechat och skrivit in och sitt på Instagram. Jag är typ den enda och klar. Ja, det är bara du som har gjort det. Jag pallar inte. Nej, jag har inte gjort det. Vi gör det, hallå. Annars kommer ni göra så mer. Jo. Va? Kolla, det är bara jag som gör det. Nej, jag också inte. Jag har skrivit dina raid. Räcker det att skriva Dino Raid eller måste man ha med det där kvitto? Ja, jag Inte Fashion Show i alla fall. Jag kör 100 level. Du sa Switch fel. Men jag kan inte göra den här leveln. T-V-I-T-K-O-V-I-C. Det är bra lag. Eller om ni är på en dator kan ni bara kopiera en sak. Det gör jag. Men hallå, vad ska du köra då? Vad ska vi köra? Simon Says! Kör Simon Says! Jag backar, det här är ju... Vänta, Simon Says! Hallå Simon Says här! Här, vänta, jag har moppen. Hallå, vem, vart är jag då? Kör Simon Says! Här, Jimmy Says, här! Här, kom här! Alla kommer hit! Här då! Hallå! Simon Says är här då! Ingen gillar Simon Says! Jag tror att jag ska gå off-stream nu. Du måste raida någon som alla ska gå in på. Alla går in på mig, jag skriver det till och så. Tio. Alltså på riktigt, vad ska vi köra? Hur går det med katten då? Ska vi köra något eller inte? Den är ute. Är den? Har den gissat då? Jag ska köra något eller inte? Den har bajsat. Han är riktigt legend. Jag vet, jag är legend. Tänk inte du. Ska vi köra något eller inte? Okej, alla gå in på det här länken, den här länken nu. Kan vi köra något? Ja, vi ska köra. Alla gå in på den här länken. Nej, men skit i, kan vi inte bara köra? Ja, alla gå in på den här länken. Alla gå in på den här världen. Det där är det jag. Men inte någon zoom. Vad är det då? Hallå, ska vi köra något eller inte? Oh my god, Dino ritar mig! Oh my god, Dino ritar mig! Oh my god, nej jag ska... Vad är detta? Jag har gillat ingen ritar. Vem startar? Vad är detta? Jag går avslutar för ni tittar för att känna sig.